Tjena! Jonas här på Board Club. Lite guide med stoppar för dig som vingar helt enkelt. Stopparna funkar såklart med kite foil och med strapless bräder för kite också. Men då har vi fokus på vad du ska tänka på och lite vad du vill ha när du ska köra wingsurf helt enkelt. Vi kan börja med den här klassiska. Den har vi från Saab-följare, vi har den med Ride Engine också. Det är en klassisk stropp. Rätt så smal. Den har kardborre, så du, när du har satt fast den så kan du spänna den. Möjlighet att dra åt den här så den blir tajtare över foten. Det funkar jäkligt bra. Bra när du på vintern behöver spänna upp dem lite för att du har skor helt enkelt. Nummer två ska vi ta en foot hooks. Det här är inte så vanligt, wingsurf finns en del som använder det. Den här är ju bara en halvstropp liksom, så den kommer du ju ur. Du sitter ju aldrig fast, utan du kan ju lätt komma ur. Du slipper inte ha det här med att du ska kliva bakåt och grejer för att komma ur den. När du ska jibba och sånt, utan ja, kliver bara åt sidan. En lite annorlunda, men kite foil har ju den här varit jäkligt poppis i och med att just det här när du ramlar, att du inte sitter fast med foten när du får draget så mycket framåt så du grillar anklarna. Foot hook alltså. Sen har vi den här. Den här poppis från Ride Engine. Här använder många fram. Det här är en lite bredare, så den sitter ju bättre här över foten, lite formad så. Ja, får du bättre liksom fäste över hela foten när du ska hoppa och sådana grejer. Den här får man sätta lite efter vilken storlek man har, eller storlek efter om du ska ha skor eller barfota. Så har du olika hur du får flytta ihop den så den blir tajtare helt enkelt. Ryan. Sen har vi här, när du sitter de här på helt enkelt. Det här är en stropp från Ryan igen som är väldigt tunn, men väldigt bra. Det här är väl de vi säljer mest av. Det här är en stropp som du, när du klättrar upp så sitter du inte i vägen. Du kan liksom kliva på den och sådana grejer. Och med, många gånger när du ska ta höjd och starta och sånt där. Du vill ju kanske inte ha den om du har den i bakersta läge. Du vill inte ha foten här, utan då kan du ju lätt stå på den helt enkelt. Den syns här liksom. Så då kan man ju lätt kliva med foten där och du får ju fortfarande fäste. En sån här större, där får du ju inte fäste. Där hamnar du ju liksom ovanför brädan. Här kan du stå på den. Du får fortfarande fäste mot brädan. Och när du höjdar och sånt där kan det vara skönt att stå lite längre fram. Sen när du ska hänga med en våg, gör ett trick, då är det bara att köra i foten helt enkelt. Så ja, det var lite kort, lite fyra olika stoppar var det, vad vi har, lite vad man ska tänka på. Ni hittar dem allihopa på i vår webbshop såklart, och ni har adressen där nere. Så, kör lugnt där ute, kör!